I den här uppgiften ska jag undersöka om det finns några värden x sådana att f' av x ska vara mindre än 0. Så vi tar den här funktionen och deriverar den f' av x. Det blir då fyra stycken x upphöjt till 3. Och så sätter vi det här 4 x upphöjt till 3 mindre än 0 och så löser vi den olikheten. Jag dividerar med 4 på båda sidor så får jag x uppåt till 3 ska vara mindre än 0. Och x upphöjt till 3 mindre än 0, ja då måste x vara mindre än 0. Jag tar tredje roten ur på båda sidor. Och det här är ju helt, helt okej. Okay. Så svar. x ska vara mindre än 0 här för den här uppgiften. Då uppfylls det här villkoret.